Så vi åter her vi FSF Varsmnån, hesa fyr i samband vi at 21 landslige skal spela og imot Finland i her av Torsvöldli og tandistren vi i høstdagen klokkan 6. Og i sambandet så fyrir vi at leit okkarna sindi rundt og i håpen noen tja og 21 landslige noen som vener her av Torsvöldli og sindi suttja baltaner, eller høyra kanska baltaner, ta flikva fram vi, så jeg vet ikke om vi fyrir enn i høttjum enn og løtti, men Bill, til takk av vi som du kommer. I hau venjer han tja og 21 landslige her, Bill McLeod Jakobsen, og Bill, fyrreitjengarna til enn denne distan mot Finland er i gang nu. Hva er dine tanker rundt om dysten mot Finlandet? Nei, men vi gjør det da forholdsvis godt i Tyskland og i Østerrike av påsken, og vi har lukket som ikke skåret sånne mål i Hesafirna, vi har skjermen, men det har lukket så nyr i Tyskland, og vi spalte en rymlig gavn dyst her, og med Østerrike spalte vi faktisk en rettelig gavn dyst her, vi kom jo opp og hørte morgenheltene av Bolten, eller i possession och i såna hallage också ja och nej vad vi skulle bara ge att vi det går till och spela runt och skapa chanser och så rörna score på när de chansen som vi får. Finland senast det var en rimlig torfer uppgåva men tabla man var det inte lite tänkt att alla här spelare var ju sån Elstar against you and you to say att alla tuna heter en mening som är igång. Hur länge det han meningen kommer igång nu till är för vi möter Finland. Ja, men han meningen kommer länge. Han kommer så mycket länge att planen är att han meningen kommer så mycket länge att vi tar långt vinden där det är snär. Det ger vi smått oss men det är ju alltid det här gång som då ska. Jo, men vi vill åter till beinrakten i allmänna när chatta månader. Det skulle väl till att sitta rymliga väl en sån dyst som heter mot Finland. Det var rymliga stäcker sina spel mot dem. Ja, så finska li är att Julia Stärst, inte så redan några önstaklingar som så som ska bort sig, men Julia Stärst är som li, det är i högsvärden och tar som med som spelar. Julia väl samma spalter och urslutning här var ju väldigt rymliga gav som där finns. Så sykt i Finland, vi har stövande 3-0 i halvlegs någon och vi för så in och sökte att det här kunde vi simpelthen inte tillhålla oss. Och för så in, spalten är rymliga gavan. Sådan håller jag så men tog lycka som och ikon annan och så att jag det här gångrisch och ja vi kom så rymliga väl på sjur till dess någon och jag var så arbetet och jag härste härifrån var ju dess någon i Russland och så jag ses på dess några påskånden med Tyskland i Österrike så Ali stora framgång till det vi där lägger ner nu några äldre tar flest i blinda profiler i FD-deltene och några spelare nere i Östen i halvvislan att vi har några kommer vi nu här är vi i fjör ganska väl i Osvunchur. Vi får ju snett just ner att spela förra dessert för då är och 60 minuter 17 alltså som till att vi visste det att vi där några ska nu. Helt alla så just kvart är målet för dessa moder Finland. Ja men vi spelar hemma vart Leo tar spelar vi alltid för att vinna. Det ger oss en hässa för. Så det vill ju undra mig om att en 8 eller 2-0 säger ich för lite och i kassan någon har skuld. Tack för det. Har det alltså Bill McLeod Jakobsen som är vän jag Joe Angelans linon och det som är så kör undan och ner i men kan gå gippa boll där bä efter kameramannen och efter vän jag någon men så han inte mer det kunde ju ömda mer att det kunde funnit ju på. Men vi ser fast passera inte hur hända vägen. Hette jag till att kalla det Dona Jörne. Här som män bara sitter och slappar av och stretchar ut. Och vi har Andreas Eriksen här från P36. Och Andreas, två stretchar ut och två har spalt foten i sitt hem igen. Hinn hälften tar gänga och vänja harsch. Men det är väl en årsök till det. Två spalt dist så sent som i Jar. Hur ser du fyra till disten mot Finland? Alltså, akkurat det är jag som tror att det är en ägg och dist i senast. Speciellt att han har basamligt låt. Men jag halter att vi ska nog klara disten i hösten. Det är allt. Finland är en rymlig stärsk motstöva, men det är och inte landslig att välja finns det runt om att stärskare motstöva. Kvart följer till att det ska dricka för att det få ett testnitt inköp på sjukhusen just nu? Alltså, jag hade väl fortsatt att det här görs i år. Alltså, jag hade som jag är i efterhållande i år, så är det flera likar som är vi och är berande likar, så flera följer och flera toppföljer speciellt. Och det här ger sig att vi klarar det bättre vid just nu, men vem jag kunde ha och hacker stöja. Och ja, om vi klarar det här samma mot Finland så det görs mot Tyskland i Österrike så jonga grunt det kurs lite för att stiga mot Finland. Det var väldigt onkredister här det kanske inte så öliga gott ut. Jag börjar vi, man snackar öliga om att hetta och Angelans lig är i en männingsprocess. Mest då det är en kjolver att hetta lig är bättre för det nu. Det var det börjar vi. Ja, ja, helt säkert. Som säger Jan, så är det flera läggare nu som man ser i efterhållet attra och attra. Så jag Bjärstad och ger kött toppskor i efterhållet nästan. Och här är flera läggare som är
ordentliga vi kommer i jökna. Stationen är öliga stått lätt och det är ett öliga ungtligt. Det man säger är inte något som är lugga gamla som är live och ganska. Så jo, vi det gör vi alltid. Ich frustrant det är sparska Johan special i nu och det gångs väl tjocka. Jo, så det är det där men. Aj, jag är stolt sjön alla gångs väl sjön där. Kvart sett hon oss upp mot Finland. Nej, vi får rätta vid mat därför ut. Gå ut nu. Ja, tack för det. Hade sig så Andreas Eriksen som alltså är ska vara i Värjene och här gänga där och så gör vi då samla bollar upp och allt möjligt och till sjönde Ganko som Ganko vi sunnon mammas handskon här och samla bollar upp. Och här i vi gör någon här har vi ett bombarn och all upp någon chock ner. Jakob Thomsen och ja, Jakob, ta kom grejer väl så där nere i Mittjylland. Kan så sätta några år och kvätt stövan så där. Jo, hon är så där så att jag har köpt mig lagen för att ge mig gallande för bästa lige. Och det är det som är färg efter kött. Men titta vad titta lige som du spelar och nu känner lige till att det kunde. Du kan ju väl till att det Ja, vi har vunnit det mycket sett nu. Så och det är tre år att årgång Kjellhams vinner att vi check. Så det är kanske den bästa årgången vi har i Kjellhams. Och till Kjellhver, väl för det? Ja, till gång funt. Jag ska göra normaler att han är jolne, så kvar väl. Du rörlig är unker i förhåll till att vara så fast med av Angel Lansen som du är. Är du bilden av att du inte så kött eller har följt att du är parat till att täcka Möllegan? Jag följer mig väl klar. Alltså, först är det ju Finland som spelar. Här är sin bilden och det är sin nöjt. Men jag hade kött via en satte som kommer i Lockshirt, så femtisten, så jag följer mig väl för. Du har spalt den med vi mot Finland designa så men det tar för dyster själva för då lite att olja störst Finksley kat kallt skulle tid kanske sälja lite tenta till hända dysten för att iska hända efter. Vi skulle alltid som spel oftast lockar bästa och så sen i maj och så skulle vi se för det är personlig finalen. Det där som kostar nu i Finland och jag antar vi skulle ta hit för så för vi och på vinna Finland. Och det tror du på? Det tycker väl vill på det här. Gå ut nu. Tack för. Han säger alltså Jakob Thomsen som är som man själv säger här akkurat vunnit DM för och nu kan vi FC Midtjylland och vi är allra helst vi just någon emot Finland som alltså är där här och Torsvalle och här är den höstein där det stund börjar klockan 6 och till alltså emot Finland. FC Farsberg vi är där efter kanske för att vi ska snacka en bisschen Deutsch men det tar jag vidare från.